Vätgas. Ren energi. Transportsektorn står för de största utsläppen av växthusgaser. Det måste vi ändra på. Och det är bråttom. Vi behöver minska utsläppen samtidigt som vi byter fossila energikällor mot förnybara. Här spelar vätgas en central roll. Vätgas är ett drivmedel som passar alla fordon, som bilar, lastbilar, bussar, tåg och båtar. Sol, vind och vatten är förnybara energikällor som kan producera vätgas via en process som kallas elektrolys. Här spjälkas vatten med hjälp av elektricitet och vi får vätgas som kan användas eller lagras helt utan utsläpp av CO2 och skadliga avgaser. En vätgasbil är i praktiken en elbil med ett mindre batteri, en bränslecellsstack och två vätgastankar. En bränslecell består av plattor som leder vätgas och syre från luften på varsin sida av ett membran. Membranet släpper igenom vätgasens protoner, men elektronerna måste gå igenom den yttre elektroniska kretsen. Det är denna ström som driver motorn i bilen. På andra sidan av membranet går protonerna samman med elektronerna och syrgas från luften och bildar vattenmolekyler. Bränslecellen omvandlar energin från vätgasen till elektricitet och värme. Och enda utsläppet är rent vatten. Bränslecellsbilen är ungefär dubbelt så effektiv som en bil med förbränningsmotor. Det betyder att energin utnyttjas mycket mer effektivt. Vätgasbilar har varit under utveckling de senaste 20 åren. De största bilproducenterna har idag vätgasmodeller i serieproduktion. Snart kommer vi ha ett stort urval att välja mellan. Att tanka en bränslecellsbil är lika enkelt som att tanka en bensinbil. Det tar ungefär 3 minuter. 1 kilo vätgas innehåller energi till att köra 10 mil. En vanlig bränslecellsbil kan köra ungefär 60 mil på full tank, oavsett utetemperatur. Bränslecellsbilar är trygga även om tanken innehåller vätgas under högt tryck. Bilarna går nämligen igenom omfattande krocktester och har ett säkerhetssystem som gör dem minst lika säkra som vanliga bensinbilar. I Sverige har vi redan flera vätgastankstationer. Men nu pågår utbyggnaden av ett större nätverk av stationer över hela landet. Satsningar görs på vätgasinfrastruktur i Skandinavien som sammankopplar oss med resten av Europa, där nätverket av stationer växer i snabb takt. Vätgas som drivmedel minskar de klimatpåverkande utsläppen. Samtidigt skapas nya gröna arbetstillfällen. Sol, vind och vågkraft är energikällor som varierar med vädret. Det gör att de inte alltid producerar el när vi behöver den. Ibland produceras mer el än vad som behövs. Då kan överskottet lagras som vätgas för att sedan användas som el igen när det behövs. Eller som drivmedel till fordon.